Tjena killar. Hej. Vad ska ni göra för något? Ni kanske inte ser det där. Men det är ett getingbo. Men ni kanske inte ser det. Kolla över. Vad tycker du om det här? Läskigt. Vad tycker du om det här? Jag tycker det är spännande. Vad tycker du om det här? Jag tycker liksom... Jag är lite rädd och det är skitspännande. Okej. Okay. Den ser ut. Och jag ser ingen i. Holy shit. Hoppas inte en geting där inne. Holy shit. That's some serious geting bow. Så nu sätter vi på. Okej. Kör. Video. Så ja. Så. Nu är den loss. Nu ska du... kan du dra ut stekspaden, va? Nej. Se på. Du kan bara ta loss stekspaden. Så ja. Påsen. Hur? Ja. Vart är jag ska filma getingen? Vad tog han vägen? Han är där bakom! Din bålgeting! Oh my shit god! Vad? Din bålgeting! Vad är bålgeting? Din bålgeting! Vad är det? Shit god! Vad har du att säga? Alltså jag är rädd nu! Alltså jag är rädd nu! Oh my gosh! Spännande och grejer, men fortfarande är rädd. Liksom. Livette! Han är crazed. Han är crazed. Alltså vi behöver nog... He's crazed. Vad ska vi göra? Den här kommer bita oss direkt. Det är riktigt. Vad är det för något? En bullgeting. Alltså, en bullgeting? Det är sjukt. Eller en bullgeting. Han är ju så jävla stor. Vad ska vi göra? Alltså vi kommer bli stickna direkt. Vad säger du? Vi bara försöker... vi behöver släppa ut han någon gång. Alltså, vi måste släppa ut den på en sekund. En sekund. Ja, jag vet inte. Eller så måste vi slänga gaset för att inte bli bit. För att inte Get out of here. Stäng dörren. Oh my god. Det går ett till bullgeting. Oh shit, gå in.